Så där, Då har vi två personer som ska köpa en bubbelpool. och De har två stycken olika alternativ på betalning. Hur stor blir totalkostnaden med det billigaste lånealternativet? Så då får jag skriva här pool direkt. Så jag vet vad det är för någonting jag tittar på. Och så sen skriver jag månaden här. Och här skriver jag lånebelopp. Amortering. Och här skriver jag ränta. Och här så skriver jag att betala. Sådär. Och så sen kan vi göra så att vi kopierar. Och så sen så skriver jag in där. Så gör det likadant. Kopierar och klistrar in. Och här skriver jag Nord Svea. Sådär. Och om jag har pool direkt så lånar jag i tolv månader. Så jag skriver först månad ett och två. Och vad händer nu? Nu ändrades det helt. Jag ska ta och gå tillbaks. Så, sorry. Månad ett och två. Jag markerar de två månaderna och drar ner så att jag kommer till månad tolv. Och så ser jag lånebeloppet 95 000. Amortering lika med. Det är då den här summan 95 000 delat med 12 för Man skulle göra lika stora betalningar varje månad. och Här lånar man med pool direkt. Lånar man i 12 månader. Nu vill jag att den här cellen B3 inte ska ändra sig. Då får jag trycka Alt -G och 4 för att få ett dollartecken före B. Och flytta och göra samma sak före trean för att få ett dollartecken. Då ändras inte den här cellen om jag kopierar den här cellen neråt eller höger vänster. Så trycker jag enter, så får jag amorteringen. Räntan ska ju betalas på lånebeloppet. Så det blir, då trycker jag likhetstecken och den här cellen B3. Multiplicerat med 0,075, för det var 7,5 procents ränta. Att betala. Så tar jag, eh, att betala, så tar jag amorteringen. Adderat med räntan. Sådär. Så får jag 15 041 kronor. Och så sen tar jag månad 2. Eh, lånebeloppet minus amorteringen som jag betalade månaden innan. Så fast det är mycket. Sen flyttar jag ner amorteringen. Ser att den är lika stor. Tar och flyttar ner räntan. Ser att den är mindre men vill se så att det stämmer. Så jag Dubbelklickar och ser. Det är den cellen plus det här 0,075. Ja, det verkar okej. Okay. Och så gör jag likadant med att betala. Klickar i den. Ser att det är de där två. Trycker. Verkar stämma. Markerar hela den här raden två. För den informationen kan jag kopiera neråt här alla 12 månaderna. Och sen så vill jag veta summan på att betala. Så vill jag veta totalt här. Eller summan kan vi skriva. Och så sen så ställer jag mig där och då kan jag trycka autosumma. Och sen bara trycka enter för att få fram den. 141 313 kronor kostar det om jag lånar med pool direkt. Och så gör jag om samma sak. Men med Nords rea trycker de första två månaderna. 95 000. Sådär. Amortering, likhetstecken. Då är det 95 000 där då delat med 24. För det här lånar vi under två år. Jag trycker Alt GR här då, och trycker fyran för att få dollartecknen. Så. Räntan, det är ju då 95 000 gånger 0,0375. Det var 3,75 där ränta. Och att betala. Likhetstecken, det är då amortering plus räntan. Sådär. Nästa månad så trycker jag likhetstecken där. Då är det 95 000 minus amorteringen jag hade där. blir summan där. Jag tar och flyttar ner amortering genom att ta tag i det här lilla korset, som, eller lilla eh, fyrkanten som finns nere till höger. Sådär. Så gör jag likadant med nästa. Se att det där verkar stämma. Och så sen drar jag ner. och Dubbelklickar och ser att den där summationen verkar stämma. Och Nu börjar jag med månaderna för jag måste veta var någonstans jag ska ta slut. och Jag ser att jag får en sån här liten ruta som talar om vilken sista siffran är. Så där har vi 24 månader. Det är två år. Och sen så markerar jag bara den här andra raden och så sen drar jag ner. Så det blir ner till 24 och så skriver jag summa här. Och så ska jag summera den här att betala kolumnen och nu så när jag trycker autosumma så föreslår Excel vad jag ska göra. Jag går upp och ser så att det verkar stämma. Ja, det verkar stämma så jag trycker Enter. Och då får jag det till 139 531 Och Jag skulle ju tala om vilket som var det billigaste alternativet och det är då att låna med Nordsvea. Då får man betala då 139 531 kronor. Så totalt så man för det billigaste alternativet är 139 531 För med det andra alternativet så fick jag betala 141 313 Så där har vi det billigaste alternativet.